3111 eller 5109. I ett lotteri finns 500 lotter. Skriver jag här 500. Total är det. Lotter. Sannolikheten att få en vinstlott. Och så sannolikheten att det är vinst. Är 1 av 20. Hur många vinstlotter finns det? Kan vi väl göra. Vinstlott skriver jag här. Vinstlott A. Lott. Kom ihåg när vi räknar delen. Vi multiplicerar hela med andelen. Andelen. Så om vi multiplicerar hela, alltså alla lotter, multiplicerar med andelen som är vinst. Så har vi, multiplicerar vi täljaren för sig. Vidare med nämnaren för sig, inte 220 bara. Så får vi 50 dividerat med 2, eller 25 stycken som är vinstlott. B. Ser B då. Hur många nyttlotter finns det? Så om vi vet redan vad det är vinstlott, så 500, så 3 med 25. Så får vi 475 stycken som är nyttlott. Lott. Nej, det ska vara ett ord. Vinstlott och nittlott. Det ska vara ett ord. Så. C. Hur många vinster är det sannolikt att du får om du tar 40 lotter? Sorry. 40 lotter multiplicerar med 1 av 20. Så får vi 40 dividerat med 20. Så får vi 2 stycken vinstlott. Så köper du 40 stycken, så får du bara 2 stycken som är vinstlott. Resten 38 är nittlott. Är det.